Look at Leona, meet Tanquid. Feet and uppercut. Cup in that. Oof, jab. Show, show. Feint. Oof. Fin jab. Akta kontringen nu, Noel väntar på det. Fint, boom, power där. Härligt, cirkulera, cirkulera. Ta din space. Fin jab. Fin jab, det är bra, det är bra. Ah, shit. Glömde det. Southpaw now. Nice jab. Härligt Noel. Trappar han där. Kör 2,5 kvar. Så är det 5 minuter. Fin kontroll där nu, nice block. Lås innan där nu, låt den inte cirkulera. Lås innan i hörnet, nice. En och en halv kvar. Upp med huvudet nu. Nice. Fin krok. Lite mer volym där nu. Lite jabs. Oof. Kom igen nu, 30 kvar. Max är den leden. 20. Härligt. Tio. Fem. Fyra. Tre, hälsa, hälsa,
Hälsa, slut.